morningstar. Vet ni, ni ska få träffa min kompis här. Hejsa. Cecilia heter hon. Och du, Cissi, vart är vi idag? Nu är vi i Tel Aviv. Ja, okej. Okay. Har vi någon aning om vart vi är? Nej, inte någonstans. Och hur länge ska vi vara här och gå runt i stan? Vi vet inte heller riktigt. Jag tror vi tar dagen så den kommer lite. Kollar runt just där. Vet ni, Tel Aviv är en jättestor stad och vi har aldrig varit här. Dessutom ligger den i ett helt annat land där människorna pratar helt konstigt. Så just nu har vi ingen aning om vart vi är. Men vi kommer nog hitta rätt så småningom när vi kommer ta fram en karta som vi har. Och vet ni? Ibland är det så med livet med Jesus. Man har ingen aning om vart man är ibland och man vet inte vilken väg man ska ta. Men kartan som vi kristna kan följa, det är Bibeln. En superbra karta, för då kommer man rätt till slut. Det kan jag verkligen lova dig. Och vi hoppas att vår karta som vi har här idag i Tel Aviv leder oss rätt i alla fall också. Eller hur? Jajamän. Jajamän. Okej, nu får vi börja undersöka här. Hejdå! Hejdå!